Kul att du valde att gå vidare och avancera dina kunskaper i Word för Mac. Och har du kommit rakt in här nu i det här videoklippet och inte har någon aning om vad jag pratar om så titta gärna på mina tidigare videoklipp. Den där texten som du ser här framför den kan du naturligtvis läsa i lugn och ro genom att just nu bara pausa mig. Men om du nu är tillbaka igen och faktiskt vill veta vad vi ska göra i det här videoklippet så är det att vi ska titta på vad Word Are erbjuder när det gäller just bildhantering. Man kan ju tro att i samband med att det är ett ordbehandlingsprogram så finns det inte så mycket att göra med bilder, men det finns det faktiskt. I det här videoklippet så ska jag visa dig några av de grejerna som finns när det gäller just bildhantering. Och jag ska visa dig några tips och tricks för att du ska lyckas att bildbehandla på ett så bra sätt som möjligt. Fundera på var någonstans du ska ha din bild. Din bild kommer alltid att placeras där markören står och blinkar, alltså insättningspunkten. Så att i det här fallet om jag vill placera en bild där så börjar jag helt enkelt med att gå längst ner i stycket och trycka Enter ett par gånger. Det tar mig ner till en tom yta och där kan jag sätta in bilden i lugn och ro. Bilder och text slåss nämligen alltid om utrymmet inne i Word och det kommer du upptäcka så fort du sätter in en bild. Det finns olika sätt att sätta in bilder i Word. Du kan till exempel dra och släppa ifrån skrivbordet rakt in. Du har Eh, knappen Infoga här, eller menyn Infoga. Och här nere hittar man Foto. Och, men jag tror det vanligaste är nog att man hittar insättningen för bilder här ute under Infoga bild. När man klickar ner på den där så finns det flera val där också. Och Det är bildbläddrare, bild från fil, klippart och klippart galleri. Men i det här fallet så väljer jag bildbläddrare. Skillnaden på de där egentligen är egentligen att bildbläddrare, där plockar man bilder ifrån iPhoto och man kan nå sina bilder där. Och Väljer man Bild från fil, då är man rakt inne i ditt egna filsystem och får helt enkelt leta rätt på var du sparade din bild någonstans. Och klippartgalleriet är ju Max egna bildbank, om man kallar det för det. I det här fallet så väljer jag att välja från Och Du kan naturligtvis bara dra in den här bilden, om du nu vill det, och släppa den. Bilden försvinner inte från sin originalplats, utan den finns kvar. Det du har gjort är att du har egentligen satt in en kopia av din bild rakt in i Word här. Det är mycket information som påkallar din uppmärksamhet direkt. här och Så fort du ska börja bildbehandla så rekommenderar jag varmt att du faktiskt stänger det här lilla fönstret. här eftersom I det här fallet så ska jag inte ha mer bilder i nuläget. Din bild är direkt, som jag nämnde för någon minut sen, ganska så klumpig. Du kan inte flytta runt den precis som du vill. Det där tricket löser vi rätt snabbt genom att figursätta bilden. Fast man kallar det inte för att figursätta, utan man kallar det för radbyte. Lägg märke till också att när jag markerar en bild så har du fått en ny flik här som heter just formatera bild. Och under den där menyfliken så når du alla de grejerna som rör din bild just nu. Klickar du någonstans utanför bilden, i din text till exempel, så försvinner den där menyfliken. Klicka igen och den kommer fram igen. Och är det så att du inte ser det här verktygsfältet här, så se bara till att markera din bild och klicka på menyfliken formatera bild. Just det här att kunna flytta sin bild direkt vill man nog gärna göra eftersom Word anpassa den här efter insättningspunkten som du märker när jag försöker dra och släppa den här. Så att när jag börjar dra och släppa den så är den väldigt klumpig och den gör inte alls som jag vill att den ska göra direkt. Den liksom gör inte alls så. Och som du märker här så slås bilden och din text om utrymmet i Word. Nej, det jag måste göra väldigt snabbt det är att figursätta den genom att radbryta Text kallas det för. Och Du känner igen den här lilla knappen här uppe. Här finns det också naturligtvis en massa val beroende på vad man vill åstadkomma. Men allting har att göra med bilden i förhållande till din text. I det här fallet så väljer jag en figursättning som kallas för tätt. Den ger mig direkt möjlighet att få en flexibilitet i bildhanteringen. Jag kan röra runt den här bilden lite som jag vill. Men prova dig gärna genom olika typer av figursättningar. Och Sen finns det någonting också som kallas för placering där det finns redan förinställda placering av din bild. Och Det kan vara användbart ibland. Men jag rekommenderar att du själv styr kontrollen över den här och placerar bilden var du vill ha den någonstans. Fundera på under videoklippet här, men om jag nu vill placera min bild precis jämt en text utan att texten håller på att studsa fram och tillbaka. Hur ska man göra då? Det där återkommer jag till lite senare sen, men det har också med den så kallade radbrytningen att göra. Okej, okay. där har du din bild. och Du kan i de här handtagen här styra och ställa storlek på bilden. Förminska eller förstora genom att dra och släppa. Och jag rekommenderar att du alltid drar i de här hörnen som finns på en bild. Och inte på bredd eller höjd. Och Anledningen till att jag rekommenderar det, det är för att du egentligen förstör bilden om du drar på bredd och höjd. På bildspråk kallas det för att distortera bilden. Bilden tappar sitt original, så att säga. Det blir inte rätt proportioner på den. Och råkar du ut för det här så går det naturligtvis alltid att ångra alla steg tillbaka. Men om du drar i hörnen så blir det rätt proportioner. Från vänster till höger så finns alla de bildeffekterna som du kan åstadkomma kring din bild. Och du behöver egentligen inte gå utanför här bland alla dina andra menyflikar. Allting döljs egentligen bakom den här menyfliken Formatera bild. Som du förstår så finns det en rad olika effekter som du kan dra på din bild med skärpa, och oskärpa, och ljusstyrka och kontrast bland annat. Och Här finns det att du kan ändra färg på din bild. Och Här kan du lägga på speciella filter på din bild som förr i tiden egentligen bara fanns i avancerade fotoprogrammen som nu man har byggt in i Word. Och man kan ta bort bakgrunden. Vi ska kolla på den lite närmare snart. och Du kan beskära bilder. Sen finns det en rad andra olika typer av effekter med ramar och allt möjligt häråt också. Naturligtvis så ska du prova alla de här och se vad som händer med din bild. Men i det här lilla korta videoklippet så går jag inte igenom alla de detaljerna. En av de vanligaste grejerna man gör med en bild, förutom att att ändra storleken på den är att beskära bilden. Och det gör du genom den här knappen där och väljer beskär. Och det du får då det är lite nya verktyg som du helt enkelt kan ta tag i och dra och beskära din bild. Lägg märke till att du aldrig tar bort saker och ting ifrån din bild egentligen om du inte sparar ditt dokument. Du kan alltså ta fram din bild när som helst du skulle vilja det. Jag klickar utanför bara för att visa och illustrera att Nu har jag beskurit den här bilden. Men förutom att jag kan ånga mig här uppe, vilket jag skulle kunna göra, och få tillbaka originalet igen. Så, så fort jag plockar fram beskärverktyget igen så ser du att det gamla finns faktiskt kvar. Om du skulle ånga dig. En annan effekt i bildhanteringen är just den här ta bort bakgrund också som kan vara aktuellt ibland. Och när man klickar på den så får jag en liten textbox här kring vad det handlar om. Och sen så här så kan jag alltid börja reglera. Och på plustecknet så kan jag börja lägga till saker och ting som jag faktiskt skulle vill jag ha med. Och Det är aldrig någon exakt vetenskap när man håller på med bilder. Man får helt enkelt prova sig fram och se om man får en önskad effekt. Och Den här gången så blev det ju ganska så coolt faktiskt. Jag tog bort bakgrunden och behöll de här utstickande apparna som fanns här. Men som du lägger märke till när du för muspekaren över så är det här fortfarande en hel bild. Jag har inte beskurit det på några sätt. Den har bara trollat bort vissa grejer som fanns tidigare i bilden. Så, när jag ångrar tillbaka mina steg tillbaka så har jag kvar min originalbild. Och är det så som vanligt att man inte ser saker och ting här som fanns kring bilden så är det bara att markera bilden och klicka på formatera bild. Här under det så kallade bildformat så finns det olika typer av ramar. Och här finns en rad olika effekter du kan få på din bild också. Det är bara att testa dig fram och se vad du skulle tycka var snyggt för just ditt dokument. Här väljer jag ånga ett par steg tillbaka igen. Här finns ett reglage som heter transparens. Det kan vara användbart ibland. Och sen finns det också ett exakt höjd och breddförhållande på bilden som du kan styra med hjälp av de här värdena. här. Men det vanligaste är nog förmodligen att du förminskar och förstorar din bild på det här sättet. Det går ju snabbast. För några minuter sen ställde jag en fråga. Jag ville att du skulle fundera på hur jag ska försöka placera text och bild jämte varandra så de inte håller på och trilskas med varandra som de gör på det här viset nu. För det här kan ibland skapa en enorm stress hos dem som sitter och jobbar med bilder. Ja, egentligen finns det bara ett par sätt att göra det här på. Du måste radbryta den här texten och du måste placera bilden antingen bakom text eller framför text. Och Det är de två grejerna som helt enkelt gör någon av de här två grejerna. Att du kan placera bilder precis i jämte en text utan att texten störs. Men om du väljer framför eller bakom då får du också vissa effekter, nämligen en sån här effekt. Och Den kanske du inte vill ha. Och Detsamma gäller för förhållandet om du lägger bilden bakom text så vandrar ju texten in i din bild och i det här fallet så kommer du inte kunna se svart text mot en svart bakgrund. Ibland i ditt Word-dokument så vill du kombinera flera bilder med varandra och innan du gör det så rekommenderar jag varmt att du börjar med en bild och testa alla de grejerna som jag har gjort strax innan här nu så att du känner dig bekväm med att kunna placera en bild precis var du vill innan du börjar med flera stycken. Men när du känner dig mogen för det så välj gärna att trycka in väldigt många bilder i ditt dokument och testa och se förhållandet mellan de här bilderna och din text. I det här läget så hade jag tänkt att testa några bilder här nedanför och förklara hur jag tänker. För att ta bort en bild så är det bara att markera den och ta bort den. Och bilder. Vi kan till exempel välja klippartbläddrare. Och sen så ska vi ta in ett antal bilder här och det gör jag genom att dra och släppa bild nummer ett. Jag minskar ner den där bilden lite. Och Fortfarande så är det som så att alla bilder man sätter in är beroende av markeringen, alltså insättningspunkten när markören står och blinkar. Sen har vi en annan bild. Och det gäller att ta det lugnt eftersom alla bilder ska nu tillsammans med varandra och texten harmoniera. Så därför så händer det saker och ting. Man flyttar fram och tillbaka och sen har vi lite guld på det med. Kanske det? Ja, visst. jag hade inte suttit fel att ha ett kilo guld här just nu. De där tre bilderna är precis lika klumpiga som den andra bilden jag satte in. Så det första jag måste göra är helt enkelt att figursätta de där bilderna. Och Det gör vi genom att radbryta dem och prova olika typer av figursättningar som passar dig. I det här exemplet väljer jag tätt. De här bilderna ligger nu placerade enligt ett mönster nämligen att jordklotet i det här fallet ligger framför kannan. Och kannan ligger framför guldklimpen där. Men om jag vill ändra de här och botanisera om. Jag skulle till exempel vilja att jordklotet kommer bakom kannan. Ja, då styr du det med hjälp av den här knappen här uppe. Där ändrar du objektens ordning på sidan, som det kallas för. Så att Jordklotet vill jag placera längst bak istället och då får jag den effekten. Och Guldklimpen eh, här, den kanske jag vill placera framför kannan och då gäller det helt enkelt att flytta fram den. Och så Där får man prova sig fram tills man är helt nöjd med det man vill ha. Om man till exempel tycker som så att det här blir ju bra tillsammans med texten. Men jag tycker dessutom också att min sortering här av bilder blev exceptionellt fint. Jag skulle vilja ha det som en separat bild bara. Alla mina tre objekt. Och då kan du ta ett skärmklipp på den här bilden också och skapa en alldeles egen bild. Och det finns app för det här och förmodligen så i din Mac så finns det redan inbyggd någonting som heter skärmavbildning. Och när man klickar på den så kommer skärmavbildningen fram och här kan man markera dra musen över den del av skärmen som du vill avbilda och därmed så tar vi ett direkt foto över det här. Och Den där bilden den kan du senare spara vad du vill och använda som en separat bild. Och då har alla de där tre objekten har helt plötsligt blivit ett. I det här videoklippet så har jag förhoppningsvis visat dig de vanligaste åtgärderna som gäller för just bilder. Hur du flyttar runt dem, hur du placerar dem och hur du lägger dem i förhållande till varandra också. I det här verktygsfältet så finns det naturligtvis mycket, mycket mer. Ta dig tid att gå igenom de här grejerna och testa och prova. Och återigen, som jag tjatat om i de andra videoklippen, favoritknappen finns alltid där. Ångra-knappen. Då kan du alltid gå tillbaka igen.